här på min kanal. Idag tänkte jag och min mamma prova tre olika ganska konstiga recept på slime. I första boken tänkte vi göra ett recept som innehåller salt och schampo. Och i andra boken tänkte vi göra ett slime med diskmedel och vetemjöl. Och i tredje boken tänkte vi göra ett recept med potatismjöl och vatten. Dags för slime nummer ett! Då får vi börja med slime 1. Och hur gör man? Ska du berätta? Först kommer vi ta lite schampo. Mm-hmm. Vi vet inte riktigt hur mycket man ska ha, men... Vi kör på känsla. Häll ja. Lite så får vi se när det känns bra. Jag måste bara försöka öppna. Så. Det här är vitt. Det tar ganska mycket. Ja. För hur vi använder den här schampon. Nu ska vi blanda den lite. Okej, vi blandar först. Ja, så den blir fluffig. Nu har vi blandat så nu är den lite fluffigare. Nu ska vi ha i lite salt. Okej, vet vi hur mycket salt man ska ha? Nej. Nej, vi chansar. Vi häller... Inte så himla mycket. Inte så mycket, nej. Så. Så, är det för mycket? Nej. Okej, vi kan ta så. Allt? Ja. Oj! Hej Oliver! Här är vår lilla hund. Ni kanske inte kan se honom. Ta upp honom. Ska jag ta på honom knä? Ja. Vill du också vara med i göra slime? Vill du vara med i våra video? Oj! Den är stora hunden. Och nu ska vi blanda lite till här. Okej. När man har blandat det ganska länge, då ska man lägga den i frysen 10 minuter, så är den blir slime. Det blir som massa. Nu har vi blandat den ett tag, så vi kommer stoppa den i frysen och så går vi vidare till recept nummer 2. Nu är vi på recept 2. Här ska man ha diskmedel och vetemjöl. Ska vi börja med mjölet? Okej. Vi tar en deciliter. Okej. Vi börjar med det och så får vi se. Det kanske blir för lite, jag vet inte. Vi har aldrig provat de här recepten förut. Det är nya recept för oss. Ja, en deciliter. Ja. Nu tar vi i... diskmedel. Lite grann. Ja. Allt eftersom. Och så får vi blanda och se hur det blir. Ja, då häller jag. Man börjar ganska lite. Diskmedlet blir som smulor. Ja. Så kanske lite mer. Okej. Så här ser det ut nu. Ja. Då blandar vi. Vill du blanda kanske? Okej. Det känns som vi behöver ännu mer diskmedel. Ja. Kanske att man behöver lika mycket diskmedel som vi gör nästan. Ja. Det vore varit bra ifall vi mätte hur mycket diskmedel vi hade haft i. Det skulle vara bra. Det blir bra för recept. Men vi kör! Ja. Ja. Alltså, det är verkligen grönt och bara som mjöl. Det känns som att vi typ bakar en kakdel, för det är typ den konsistensen. Diskmedelkaka? Ja. Det är verkligen typ en grön kakdeg. Är det mint? Kanske. Okej, men gå vidare till slime nummer 3. Okej, nu är vi tillbaka här på slime 3. Vi kommer göra ett slime nu som heter Oblick. Och vi behöver potatismjöl och vatten. Den här potatismjölen är helt oöppnad. Jag vill bara få ut den ur vattningen. Okej, vi får ta upp det här. Vi får hälla i det här. Det är en liten olycka här, Chris. Men det struntar bara i så fortsätter vi. Ja, nu har vi lagt i det mesta vi kan i där och så häller vi lite mer. Ja, nu häller vi nästan allt. Ja, vill du hälla i bucken? Ja. Okej,
du på bordet. Nej, jag ska hälla på det igen. Då häller vi vatten lite i taget tills den får perfekt konsistens. Ska jag blanda det? Ja, jag gör det. Wow, kolla! Rinner! Det var väldigt coolt. Det är bara det här kvar som jag tar ut nu. Se. Det är typ inget kvar. Nu ska jag slå det här slimet. Det går inte! Men där, jag bara lägger min hand. Då sjunker den ner. Wow! Wow! Om man tar upp lite och knådar det i sin hand, då blir det som en torr, hård boll. Men om man håller den stilla och gör ingenting, då rinner den. Oh, wow! Alltså, kolla, nu gör jag en liten boll här. Här är min boll. Det blir en vätska! Wow! Jag tror nästan att vi skulle kunna pytta lite mer vatten. Du kan hälla. Jag ska stå i där. Jag gör ett hål här i mitten. Ja, jag gör ett litet hål. Okej, nu får slammet sluka upp vattnet. Oj, nu är det mer vätska. Alltså, det blir typ mjukare nu. Då måste man vara snabbare. Här är bollen. Ut på nära håll. Nu så slappnar jag bara av. Då äter slimet typ upp mina händer. Men nu tar jag lite. Håller på snabbt. Det är typ som en hård boll. Och nu så blir det bara vatten. Okej. Vi var så himla taggade så vi började med slam 3 direkt. Den har vi testat. Ja. Ifall vi ger en betyg från 1 till 5. Vad tycker du? Alltså jag älskar det här oblek. Jag tycker det är så häftigt att det blir både rinnande och så hårt. Så jag skulle nog ge den 5. Ja, jag skulle nog ge den 4,5. Jag vet inte riktigt, men det är någonting som jag inte riktigt gillar med det. Jag vet inte vad. Nej. Det är någonting. Jag förstår. Det är ju inget slime. Nej. Det är ju något annat. Ja. Det är ju coolt. Ja. Ja. Ska vi prova de andra slimen? Okej. Vilka ska vi prova? Ska vi prova börja med ettan, den som vi ställde in i frysen 10 minuter? Oj, den är kall. Ja, jättekall. Så här är den. 10 minuter efter frysen. Typ. Ja, faktiskt. Shampoo och salt. Ska vi ta ut det på bordet? Gör det. Jag kan inte se ifall jag tar ut det, men vi kan förmodligen se. Okej. Får känna på den då. Den ser väldigt kladdig ut. Ja. Åh, den är jättekladdig. Kan jag ta skeden? Jag tror nästan man behöver mer salt för att vara ärlig. Ska jag salta den lite? Ja, och så får jag blanda med händerna. En liten salt. Salt. Stopp. Åh, det här är så äckligt. Kan du typ blanda med skeden? Ja! Okej. Okay. Vi blandar slime med sked.
på ett bord. Det är väldigt, väldigt kladdigt. Mamma, du får också känna. Nej, tack. Hej! Du måste! 1, 2, 3. Den är superkladdig. Alltså, det här är bara som en sörja. Vad har vi gjort för fel? Jag vet inte. Vi kollade på några andra som gjorde det här. Det blev jättebra. Men när vi provade så blev det bara... Okej, vad ger du den här för betyg? Schampo och salt. -1 av 5. Ja, det är med dig. -1. Ja. Nu är vi på sista slimet som vi ska prova. Som egentligen var slime 2. Ja. Och det här var ju vetemjöl och diskmedel. Och det har ju gjort... Som en kakdel. Ja, den har blivit grön. Ja. Diskmedlet har färgat den grön, för vi har ingen karamellfärg. Nej. Och vi har inte ens någon grön karamellfärg. Nej, just det. Alltså, det är som kakdel, verkligen. Ja, håller jag lite upp. Oj! Nu får du se morgondelen. Får känna, är det som en deg eller är det ett slime? Deg. Ja, det här är som Play-Doh. Eller hur? Ja. Som trolldeg känns det precis. Alltså, hörni, det är jättesvårt att dra den. Den är jättehård. Den är hård, torr. Nu drar jag den långsamt. Jag kan dra mer. Det där var fint. Nej, men det här är precis som en deg. Ja. Eller hur? Den är skön att klämma på. Alltså, jag ger den här från 1 till 5. Mm-hmm. Så gör den här faktiskt 4,5. För... Så olika. Samma? Ja. Ja, berätta. För ifall det här hade varit ett slime hade jag gett den 5 av 5. För att? Jag gillar färgen. Mm. Den är väldigt skön. Och den är inte kladdig. Och det är väldigt lätt att forma. Det luktar gott. Ja. Men det är bara tråkigt att den inte är så himla stretchig. Mitt betyg blir 3. 3. Eller 4 kanske. Det är ju inget slime. Nej. Fast det var ju inte olika heller. Nej. Och den fick ju 5. Ja. Så det här är inte heller ett slime. Men jag gillar ändå obliken mer, för den är coolare. Alltså slime nummer 3 med potatismjöl och vatten. Den här är jätteskön, den kladdar inte. Men den är inte lika cool. Det var coolt att det gick att göra så här av det. Ja, men om jag skulle hålla på med den, då skulle jag hålla på mindre med den här. Och jag skulle hålla på mer med den med potatismjöl och vatten. Ja, sant. Mm. Jag skulle nog hålla på minst med den med salt och schampo. Mm, jag med. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Hoppas ni tyckte det var kul. Så ses vi i nästa video. Ha det så bra och hejdå!